Welcome to Active Driving Encounters by GTBOARD.com. Unmarked Swedish police pursuit vehicle wants to end a apparent street race between two BMWs, a M135i X-Drive and a diesel BMW 5 Series F10. It's not often that I'm surprised, but this time I was surprised. Both of the BMW drivers got sentenced to 1 month in jail, which seems quite harsh for this, what I would see is majority speeding. No drugs, no anything like that. But I assume what the court will look at is the speeding close to third parties and the general public. So whatever you do, don't speed during like a long time close to general public. That could mean 1 month in jail. I was a bit surprised on this, actually. Anyway, comment below what you think. Säg att de racear. Ska vi se? Ja, det är 2 som racear på. Ska jag köra förtur eller? Nej, säg bara på 2. Ja. Vi följer efter raceande bilar på 73an. Jordbro, säg att de är drar på södergående nu. På södergående. Ja. Behöver alla bilar som kan södergående Jordbro, 2 bilar som kommer dra hög hastighet. Larma. Tack. Ja. Ja, vi har inlett ett efterföljande på 73an. Vi börjat med Jordbro. Det är 2 bilar som racear. Kommer någon fler patruller på? Jordbro säger du. Vilken väg ligger du på? Jag får det 73an både söder. 73an söderut. Ja. Och brott på handeln. Vårdslöshet i trafik. Vårdslöshet i trafik och hastighet. De kör i 200 knyck. Kom. Ja, men det är för att jag tar ut att det får ett nytt på det där. Ja, varför jag hör den där? Får det syn. Vad sa du? Lyssnar du på det syn med det 210? Ja. Order syd, uppfattar. Vilken position då? Va? Västerhaninge. Från det någon 80. Västerhaninge. Sväng av Västerhaninge nu. Vi kommer ta den ena och tappa den andra. Vi kommer ta den ena och tappa den andra. Ta han, jag tar nästa. Ta han! Stopp på ena med en kollega, vi kommer ta nästa här. Västerhaninge. 32 C10, lite ordning nu. Vad har vi för hastighet? Stopp på 2 bilar.